Erik, jag tror vi har fått ett paket. Va? Vi har fått paket. Ja. Oj, se på den. Vem är det för? Jag vet inte. Det är en lapp här då. Grattis till lägenheten och det första steget in i vuxenlivet. Hoppas detta hjälper dig med inredningen. Så inte från vem det är dock. Men jag tror det är väl bara öppna det. Är det där vad jag tror det är? Det är Minecraft pickaxe! Se provaren! Ja! Ja, då ska vi se. Om jag förstått det rätt nu så ska man bara plocka upp hackan. Ja, och hacka. Ja, perfekt. Och så tar man blocket och så sen lägger man det på golvet. Perfekt, så... Nej, men du är så cool, får jag prova? Nej, nu är det jag som minecraftar. Ah! Du, då går jag och handlar. Men när jag kommer hem, då är det jag som ska ha den. Ja, säkert. Vad har du gjort? Nej, jag tycker det blev ganska bra. Vänta. Martin, vill du ha någon skrot? Nej! Ja, gå bara. Du har ju för 17 kratat ner till grannen. Ja. Vilket har vi fan ostkrokar överallt här nere? Tyst, Martin. Alltså, ja men först så var jag tvungen att fixa rutan som är pajas. Så då var jag tvungen att bygga en ugn som jag var tvungen att ha material till för att kunna göra glas. Så då därav hålet här. Och så sen så byggde jag en låda och två facklor, typ så. Är du dum i huvudet? Har du inte byggt någonting annat? Ja, det är klart jag har. Jag har byggt sprängämnen också. Men herregud, sprängämnen! Skämtar du? Vad ska du med dem där till? Ja, jag vet inte. Spränga saker. Som vad då till exempel? Ja, typ Melodifestivalen. Ja, den suger. Ja, du har ju en poäng faktiskt. Ta med dig sprängämnen så drar vi. Ja. Yeah.